13.49 matte 1b och 13.46 i matte 1a. Till en barnteater kom 60 personer, 3/4 av dem var barn. Hur många vuxna fanns det i publiken? Så det finns två sätt att ni kan göra. Jag skriver metodet. Så räknar vi barn först. Så har vi 3/4 av 60. Och det vet vi att vi kan förkorta genom att vi 60 multiplicerar med 3. Dividerar med 4. Så har vi 30 multiplicerar med 30 multiplicerar med 2 multiplicerar med 3 dividerar med 2 multiplicerar med 2 som du ser nu. Så ser vi att där utan miniräknare så har vi den blir 1. Därför de är lika så har vi 90 dividerar med 2 så får vi 45. 45 barn det här. Inte vuxna. Så om vi har 60 subtraherar med 45. Så det finns 15 stycken vuxna. Metod 2 kan ni räkna direkt. Metod 2 kan ni räkna direkt vuxna genom att ta den här 4/4, alltså 1 subtraherar med 3/4, så får vi 1/4 vuxna. Så har vi 1/4 av 60. Så har vi 60 dividerat med 4. Så får vi 15. Alltså 1 och sen har vi 2. Resten så 20 dividerat med 4 är 15 stycken vuxna. Så det vilken metod som ni vill använda, det spelar ingen roll. Ni får räkna och sen subtrahera från hur många stycken är den. Eller ni kan subtrahera direkt hur stor andel av 60 är vuxna, som jag har gjort i metod 2.